Varsågod. Jaha, nu ska jag skriva. Till Trude. Jaha. Det är den bästa boken som jag har läst. Jag har aldrig blivit så berörd i hela mitt liv. Vilka misstag ni har gjort och vad de än säger om er. Så tycker jag att ni ska vara stolt över er liv. Oh. Ni är mycket vänlig. Mycket vänlig. Och vänlig, det är det sista jag är. Tack så mycket, Aspen. Tack, Trudy. Tack. Trudy. Ska vi ta en promenad efteråt? Vad säger ni? Ja, det gör vi. Ja. Vet ni vad? Ni kan bli min fru. Min hustru, så kan hon låna er ett par pampurser eller något. Så blir ni inte så fått om fötterna. Lovar ni med det då efteråt? Adjö så länge. Adjö.